Klä dig som en modell. Topp 3 outfits. The cool guy. The college guy. Så i denna video kommer jag visa er mina topp favoritmodell outfits. Tja, det är jag som är Jocke. Så många har frågat mig hur jag klär mig eller vilken outfit jag väljer när jag ska på en casting. Och svaret på denna fråga har jag redan i en tidigare video. Så kolla en länk i beskrivningen där jag länkar videon så ni kan checka svaret. Men tillbaka till denna video. Det finns alltså 3 top outfits som jag använder ofta i mitt privatliv. Som när jag ska gå till plugget, eller när jag ska jobba, eller när jag bara ska gå ut och vara med vänner, eller gå på bio, eller gå på café, eller vad det nu kan vara. Så låt oss börja med Yogi Blogs första top favorit outfits video här och nu. Okej, så den första outfiten jag ofta använder kallar jag för The Cool Guy. Alltså, jag är ofta en väldigt glad och lite blyg person. Men det händer då och då att jag känner mig alldeles för tråkig. Och den kaxiga sidan av Jocke kommer fram. Och även den coola killen kommer fram. Och då har jag på mig svarta byxor, vita sneakers, en t-shirt med en dope skinnjacka på. Och det är ett fantastiskt sätt att visa lite vem jag är, vad jag gillar och vilket humör jag är på utan att behöva säga ett enda ord, vilket passar mig bra eftersom att jag är också den lite blyga killen. Och på tal om den blyga Jocke så går vi nu vidare till min andra look där min blyghet tar över mig. Då kör jag på ett väldigt enkelt koncept med mörkblåa jeans, vita sneakers, en t-shirt och en hoodie med en luva på så att jag kan vara diskret och inte väcka allt för mycket uppmärksamhet. Det var allt för denna outfit. Min tredje och sista outfit som jag också älskar kallar jag för The College Guy. Denna outfit använder jag ofta när jag ska till skolan, gå på bio, hänga med kompisar eller bara shoppa på stan till exempel. Och i denna outfit använder jag svarta eller blåa jeans, sneakers, en sporttröja, gärna NHL. Let's go Ducks by the way. Men jag avslutar med en riktigt snygg och dope baseballjacka. Och ja, det var alla mina 3 favorit toppmodell outfits som jag kör på. Jag hoppas att du gillar den här videon och att du också blev lite inspirerad av den här videon. Låt mig också gärna veta om du gillade videon och vad du vill se i mina kommande videos. För jag läser varenda kommentar jag får. Kom också ihåg att med tacksamhet så kommer också lycka. Vi ses i nästa video.